Där släpper bilen fältet rask ut innerspårets nummer 1 i ständer utifrån 4 Dexter Frontline. Från också 6 Scandalplay, 7 Lasse 4. 1 Eastender behåller täten, får 6 Scandalplay utvändigt. Längre ut också nummer 7 Lasse 4. I tredje spår påbörjar direkt nummer 5 Etan och Jall ett avancemang. Men 1 Eastender som leder, 7 Lasse 4 först i andra spår. Ryggledaren 6 Scandalplay, sedan följer 2 Diamond Bean, 4 Dexter Frontland på gång i tredje spår. 5 Etan Royal allra sist, nummer 9 Victory Tilly. 500 meter, kilometertiden är 1:10,8 för 1 Eastender som har 7 Lasse 4 på utsidan. Och där ute i tredje spår är nummer 5, Etan Royal. Nu tar 7 Lasse 4 hand om täten, får strax sällskap av nummer 5, Etan Royal. 1 Eastender rygg på ledaren, i andra ytter 2 Diamond Bean. Kommer 5 Etan Royal upp utvändigt, 7 Lasse 4. 1300 meter kvar till mål. Vi har på väg att få en ny ledare av Valmet Gullbjörken 2001. Det är nummer 5 Etan Royal som nu tar över. 5 Etan Royal före 7 Lasse 4. Victory Tilly allra sist i andra spår. Varvet har 5 Etan Royal travat på 1:12,8. 5 Etan Royal före 7 Lasse 4. 1 Eastender sedan följer 6 Scandalplay, 2 Diamond Bean, 4 Dexter Frontline. 10 Evi Elysé allra sist, fortfarande nummer 9 Victory Tilly. ...800 meter kvar till mål. Då kommer attacken från köposition. Det är nummer 9 Victory Tilly som påbörjar ett avancemang. Men det är mycket långt fram till nummer 5 Etan Royal som drar undan i täten. Följs av 7 Lasse 4, nummer 1 Eastender är 3a. Sedan följer 2 Diamond Bean, Victory Tilly nu uppe på 5:e, 6:e plats. Fortsätter att avancera via tredje spår. De har 500 meter kvar till mål i Valmet Gullbjörken. 5 Etan Royal leder före nummer 7 Lasse 4. Ute i spåren fortfarande nummer 9 Victory Tilly som nu är uppe på 3:e plats. Strax uppe på 2:a plats när de har 300 meter kvar till mål. Men det är fortfarande ett par längder fram till nummer 5 Etan Royal som kommer att leda vid upploppets början, Jorma Kontio. 5 Etan Royal före 9 Victory Tilly som tar upp jakten på ledaren. Men det går inte, avståndet växer istället. 5 Etan Royal före 9 Victory Tilly, 1 Eastender. Jorma Kontio vinner Valmet Gullbjörken med nummer 5 Etan Royal.